Hej alla och välkomna till en ny video. Idag tänkte vi spela, vad hette det? Jag kommer inte ihåg vad det hette, men Ad Minehouse eller vad det hette, jag kommer inte ihåg. Jag ska pausa lite. Det är Super Ad Minehouse och ja. Åh, herregud snälla. Och idag lol ska. Okej. Och precis, det är roligt. Jag tycker också det är roligt. Detta spelet, om vissa blir lite konstiga och blir så där så att de skriver konstiga saker, bryr inte om det. För att detta spelet är ett galet spel. Ni ser själva här vad man kan ta ner. Så att, ja. Jag vet. Ja, precis. Helt crazy. Och vem är det? Är det Joko? Ja, det är det. Håller med. Precis. Men jag tycker vi ska ha saker att försvara oss med. Vad tycker du om det? Ja, precis. Det är bra att ha. Varför inte? Precis. Vem var det där? Varför gjorde du så? Stygg du var. Shit. Gör inte så mer i alla fall. Sår. Sådär. Fick. Nej, ska vi. Oj. Vad händer med hans hår? Han blev fint lindskallig. Bra. Vart är du? Jag har ju inget på. Va? Har du inte? Shit! Stackan! Jag kan ge dig ett nytt hår om man kan. Du tog av. Åh, förlåt! Men varför gör vi inte så här? Shit. Jag ska verkligen göra det hela tiden. Kom. Jag säger att det är världens galnaste spel. Jaha, det här är det. Kom nu. Kommer du? Ja, bra. Där kommer jag lite. Kommer du? Ställ dig på saken. Upsi. Ja, det gör jag. Jag spelar in. Jag måste bara pausa några sekunder.
Sådär. Det var bara en sak. Men ska vi? Nej, jag tänkte att det ska vara 8 minuter. Nu har vi spelat in i 4 minuter. Ja. Snart så går jag. Jag hinner inte ens prata innan jag gör det där. Blir bitar. Ska du komma? Kom. Ska jag skriva istället för att prata? Ja, precis. Oh shit. Jag hinner verkligen inte prata innan jag blir... Hej då. Nu går jag. Jag ska inte gå, men alltså jag blir galen. Lol. Ska vi ta en sån här? Okej, vill ni se en? Se. Det är bra för att dansa. Jag ska bara ha det så himla bra tills vi ses i nästa video. Och. Hejdå.